Hej fotbollsdrömmar! Emilio 4 år och Giovanni 2,5 är två små grabbar som älskar BK Häcken. Deras dröm är att få träffa Paulinho. Vad ska vi göra med Paulinho idag då? Vad ska du fråga honom? Och du fyller ju faktiskt år idag. Ja. Så det ska bli roligt att få krama Paulinho. Vad ska du säga till Paulinho då? Pappa Paulinho. Ska du sjunga för honom? Pappa Paulinho. Emilio. ¿Cómo estás? Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. Pappa Paulinho. Kan du sjunga, Giovanni? La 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 la. Bo i singen. Thank you for today. It's really nice day I get for my heart forever. See you for Monday.